morgon på er, nu är det den 8 november, klockan är nästan 8 på morgonen och det är faktiskt fars dag idag. Brandon vet inte att det är fars dag idag, för fars dag i USA är ju i juli. Så eftersom att det är fars dag i Sverige, han har liksom ingen aning. Så jag tänkte att vi ska fira lite ändå. Jag har skrivit ett kort till honom och så tänkte jag att han ska få välja lite grejer idag som vi ska göra. Så ni får hänga med på det idag. Det första jag tänkte att vi ska göra för honom idag är att vi ska laga en god frukost. Så det blir pannkakor, ägg och bacon, för det gillar han. Ja, ska du sjunga happy birthday? Hej! Happy birthday! Happy birthday! Thank you. For Dada's day. You know what day it is? A Swedish fortune. Yeah. Don't you did not know that. Oh gosh. We got breakfast for you. Who cooked this out? Like, ta-da! Mine? Thank you. Who made it? Ellie. Ellie satte klistermärken på och valde vad det skulle vara där i. Och så kortet. This is mine. Thank you. Thank you. Ellie. Huh? Ja, nu ska vi äta mat. Okay, eat my food first. I want that. Hej. Hej. Hur var din fars dag frukost? It was good. Very good. Good job. Good. Vad gör du nu? Working on my car. Where's Elle? She's out there in the tent watching Barbie. Oh god. Okay. Cool. Så nu har vi ätit en god frukost och vi har lekt lite här på morgonen. Jag har dammsugit och nu håller jag på och moppar golven. Vi la precis Emilia, klockan är nästan 12. Och Ella och Brandon är ute och busar. Tänkte bara uppdatera er. Och när tjejerna vaknar, för sen så ska Ella lägga sig och sova typ också. Och när de vaknar så tänkte vi åka och äta lunch någonstans. Och då har vi tänkt att Brandon ska få välja vart han vill åka och äta lunch. Och slängt på mig lite smink och ätit snacks med Brandon. Och nu så har vi två stora tvättar att vika. Jag känner bara så här ibland att det enda det känns som att man gör är att städa, tvätta, vika tvätt, laga mat och fixa. Oj! Nu vaknar Emilia också. Nej, inte vika tvätt då. Nu ska vi hämta Emilia. Man hinner typ aldrig kapp känns det som. Har du sovit gott? Emisen och Elisen. Emisen, Elisen. Hej, hej gullig. Emisen och Elisen. Emisen och Elisen.
Dansar du när mamma sjunger? Så Dada, kom in nu. Kom in, Dada. Are you ready? Vad är du? Ska vi åka och äta lunch? Okej. Vad? Varför ligger en matta uppe på bilen? Why is there a rug on top of the car? Armarna är lite långa. Och den här är ringjackan. Det började regna precis nu när vi ska dra. Så Elf fick ta på sig regnjacka. Mino stackarn, ser ni honom? Han bara sitter och tittar när vi gick. Gubben då. Pippa! Här är vi med dig! Hej! Bara ute och leker lite grann. Okej, vad har du där inne? Får se. Cupcake. Det var tomt. Cupcake. Vad var det där, cupcake? No, pancakes. Pancakes, aha. Pancakes. Du, ska inte du sova lite längre? Mm. Nej. Tyckte du hon skulle sova längre? Mm. Det var skitigt det här igen. You got something to say to the vlog? Hej. Hej. Mm-hmm. Har du haft en bra första? Yeah, it was pretty good. Pretty? It was great. Nu ska jag testa att ringa till min pappa. Vi får se om han svarar, det är ganska sent där nu. Men, och säga grattis på första till honom i alla fall. Jag har inte träffat honom på 2,5 år. Det är så sjukt att säga det. Men, jag har inte varit hemma på 2,5 år. Så ja, jag ska se om jag kan få prata lite med honom i alla fall. Jag har pratat med honom på 2,5 år i alla fall. Men inte träffat. Så jag är verkligen redo att åka hem nu och träffa alla. Klockan är nästan 6 och jag har precis släppt Emmy för en liten sista tupplur här för henne idag. Det blev så konstigt med maten idag. Vi åt liksom på konstiga tider. Vi åt liksom lunch klockan typ 3. Så vi är inte särskilt hungriga nu, men jag tänkte att Elle behöver ju liksom, alltså känns att hon behöver äta någonting mer kanske idag. Så jag funderar på att fixa en liten frukttallrik som vi kan dela på kanske, allihopa. Så nu blir det fruktstund. De här äpplena heter Honeycrisp och de är så sjukt goda. De är liksom hårda som ett Granny Smith, men supersöta. Nu ska vi ta en banan också. Det kan vara av en där. Va? No, mine. Stay there. That's good. All mine. It's dead as they. Nej, det är Els frukt också.
Ungefär så här slöa har vi varit hela kvällen. Eller hur, hörni? Mm. Hoppa igen! Så nu är det bara Emilia som ska läggas här snart. Ouch, mitt hår. Hon försöker ta. Hon har en Anna docka här. Anna från Frost docka. Som var jätterolig. Är den rolig gumma? Emilia sover också nu och nu ska jag och Brandon sätta oss ner och äta lite. Ni ser här. Brandon har fixat en liten ostbricka till oss. Och jag har precis fyllt i massa papper för att Elle ska gå till tandläkaren för första gången imorgon. Hon är så taggad. Vi får se hur det går. Jag tror att det kommer gå jättebra. Hon är jätteduktig med att liksom, när vi ska borsta tänderna på henne och sådär. Så det är inga problem alls. Så det kommer nog gå bra. Jag har sagt att hon kanske får ett klistermärke efteråt ifall allt går bra. Så det ser hon fram emot. Så nu ska vi gå och äta lite ost och kex och titta på nya säsongen av Mandalorian. Right, Brennan? Ja. Mm. Så jag tror jag avslutar vloggen här. Tack så mycket för att ni har tittat idag och vi ses snart igen. Puss och kram på er.